Denna film finansieras av Allmänna arvsfonden. Stark Impossible Camp, det är ett rekryteringsläger som Parasport Sverige driver. Och där finns det möjlighet att prova massa olika idrotter under ett och samma tak i princip. Du är den första här. Ja. Vad heter du? Adam. Skakar du hand? Nej. Adam är 15 år, går i åttan. Adam Fredriks musikklasser, älskar musik och idrott. Jag tror att det ska vara SA, får se. Ja, det ser ut att passa perfekt. Ja, men det är det här fysiska, få bli lite utmanad och få både ge och ta så att säga och vara i kontakt. Riktigt, för i och med att han är blind så tror jag att det här fysiska betyder oerhört mycket. Det blir på ett väldigt tydligt och konkret sätt. Om Nils ger sin fot till mig och så ska du försöka stoppa ett ben. Vi håller parabrottningspass tillsammans med min storebror Jem. Träffar på lite ungdomar, barn som har lite funktionshinder, funktionsnedsättningar. Lär dem. Det är första gången de testar på brottning. Och härifrån kan du brotta ner mig. Kasta mig åt sidan. Det var roligt att liksom se hur man brottades på riktigt. För att jag brottades ju när jag var liten, men då var det inte the real thing. Är jag bra på brottning? Ja, det är grymt. Jag tycker alla föreningar i hela Sverige ska börja med parabrottning. Brottning är för alla. Hejdå! Hejdå! En brottarmatta utan gränser är ett projekt som drivs av Svenska brottningsförbundet med medel från Allmänna arvsfonden. Projektet vänder sig till personer med funktionsvariation med fokus på unga med en intellektuell funktionsvariation.